Det här är ganska unikt då, för att för det första så är det första gången vi fäller någonting i Sverige från C17 överhuvudtaget. Och det är även första gången som vi faktiskt fäller en fullast ifrån Havens flygplan. Så det är liksom två premiärer här idag. En viss spänning är det ju. Det är hur noggrant man än har genomfört sina riggningar och kontroller och så är det ju alltid saker som kan gå fel då. Så att det är väl klart att man har en viss anspänning precis innan grönt ljus då. Idag så har vi riggat 40 så kallade CDS-kollin, Container Delivery System. Och varje plattform kan väga 2200 pund. Vi har som sagt riggat upp 40 stycken sådana här flygplanen, vilket är maximalt som flygplanet klarar av. Och vi har en vikt nu ungefär någonstans kring 18 ton då, totalt. Det kräver ju väldigt noggrannhet när det är så många kollin dessutom. Så varje kollin måste riggas korrekt. Det måste inspekteras sedan så att allting är korrekt. Och sen att det slutligen kommer ut som det ska. För Sveriges del så innebär det här att vi har en förmåga då genom vårt samarbete i Haven att kunna leverera mycket last över ett stort område eller med stort avstånd. Vi kan till exempel ta den här lasten som är lastad nu. Vi skulle mycket gärna kunna ta av härifrån, flyga ner till Mali och fälla det här utanför Timbuktu. Den kapaciteten har det här flygplanet att genomföra, och tänker vi då på att maxlasten på en CDS blir ungefär 88 000 pund omsatt då i bränsle, vatten, mat, ammunition, vad det nu kan vara. Det blir en hel del last som kan levereras med väldigt kort varsel.